Välkomna tillbaka till Världen i fokus. Sverige har blivit världens mittpunkt för piratrörelsen på internet. Vad som startades för bara några år sedan av tre unga svenskar har idag vuxit till ett enormt globalt nätverk där miljontals användare delar filmer med varann helt gratis. Nu har den amerikanska filmindustrin fått nog och på måndag startar rättegången mot de tre svenskarna. Bakom mig här på Norrmalmstorg i Stockholm så sitter den amerikanska filmindustrins juridiska ombud och hon tippar på fängelsestraff och miljonskadestånd. Den här rättegången är oerhört viktig. Det är en mycket, mycket viktig markering att vi i Sverige inte accepterar att ha en världsomspännande verksamhet som ägnar sig åt att snylta på enskilda upphovsmäns prestationer. Skälet till att den amerikanska filmindustrin intresserar sig för det här, det är ju för att det här är en sån gigantisk omfattande verksamhet. Det här är ju, alltså den här verksamheten har 25 miljoner användare och ligger på 100:e plats av mest välbesökta sajter på internet i hela världen. Det här är någonting mycket, mycket avancerat. I Malmö träffar vi Peter Sunde som är en av de tre grundarna av The Pirate Bay. Han säger att de hela tiden varit övertygade om att det de gör är lagligt. Den så kallade BitTorrent-tekniken som används innebär att varje fil, exempelvis en film, plockas ihop av små bitar från olika användares datorer. Små bitar som tillsammans skapar en helhet. Det finns med andra ord inga fysiska filer på Pirate Bays servrar. Vi bryter ju inte upphovsrätten själva utan vi tillåter folk att fildela vad de vill. Och vi uppmanar ju inte någon att nu ska du fildela skyddat material utan vi säger att nu kan du fildela och här är vår teknik för att göra det. Sen är det upp till var och en hur de själv vill använda tekniken. Och tidigare prejudikat i Sverige har ju visat på att länka till upphovsrättsskyddat material har inte varit olagligt. Och vi länkar inte ens till upphovsrättsskyddat material utan vi länkar till människor som i sin tur har material. Ja, nej, det har ju ingen rättslig betydelse. De är ju inte heller åtalade för upphovsrättsintrång utan de är åtalade för medhjälp till upphovsrättsintrång. Och för det så räcker det med att man helt enkelt hjälper andra att göra ett intrång. 2001 lanseras det första stora fildelningsprogrammet Napster. Men Napster stäms och förlorar i rättegång mot skivbranschen i USA. 2003 lanserar tre svenskar The Pirate Bay som fullkomligt exploderar i omfattning. Advokat Monique Wadsted har jobbat med internetjuridik sedan internet i princip startades och hon hade på känn vilka upphovsrättsliga problem som skulle komma. Att det skulle uppstå någon sorts piratparadis någonstans, det tror jag att de flesta av oss förutsåg, men att det skulle vara i Sverige. Det tror jag ingen av oss, det är ju helt bizarrt att det har skett. Och hur kunde det bli så? Ja, det är nog en kombination av att vi har haft en väldigt tidig teknikutveckling. Men det räcker inte, för det finns många andra länder som också har haft det. Vi har haft en väldigt, väldigt långsam lagstiftningsapparat tillsammans med att polisen inte har haft några resurser. Och hur tror du att det kommer gå på rättegången? Jag tror att de kommer att få fängelse. Vad kan det bli för form av skadestånd? Vi har ju i den här rättegången begärt ersättning med 93 miljoner och den ska motsvara den ersättningen som det skulle ha kostat om det här hade varit lagligt. Nej, jag tror att de har ganska mycket fel. Vi är ju ganska övertygade om att vi kommer vinna och skadeståndet som har blivit begärt är ju ganska hysteriskt. Och det är ju uppenbart att det är ju krav från USA eftersom det är ingen rim och reson i det hela. Även om den illegala nedladdningen är enorm så ökar den legala nedladdningen av musik och låtar när man betalar för materialet som man laddar ner. Vi ska träffa ett gäng som håller på att utveckla en musiksajt som ska vara en direktlänk mellan artisten och konsumenten. Artisten laddar upp sin musik på sidan och sen säljer man den direkt till lyssnaren. Och hela det här projektet pågår faktiskt på Island, ökänt för sin taskiga ekonomi, känt för sin framgångsrika musikscen. Det är inte bara mörker och elände på Island. Världen i fokus tar rygg på Reykjaviks musikelit som håller på att utveckla något som kan bli hur stort som helst.
Projektet kring GOGOYOKO startade i december 2007 och ska sjösättas nu i april. Idén är enkel och effektiv. Ta bort mellanhänderna i musikdistributionen så att låtarna går direkt från artisten till köparen. GOGOYOKO själva lever på de reklamintäkter som sajten genererar. De som lyssnar på musik och gillar musik och köper musik, de vet att när de köper musik eller lyssnar på musik på GOGOYOKO, då är det artisterna som får mer än på andra plattform. So this is how the landing page will look like. Here we have the highlights, what is being sold the most, top songs, top albums, the concert schedules of artists. GOGOYOKO är något så ovanligt som ett isländskt företag som faktiskt rekryterar och satsar inför framtiden. Finanskraschen har slagit hårdare på Island än någon annanstans i Europa och konkurserna duggar tätt. Därför belönas nu nya, fräscha idéer med pengar från en statlig utvecklingsfond. Företaget har idag 11 anställda och räknar med att bli upp mot 20 inom kort. So this is our kitchen over here. This is the heart of the place. Here we have all our important meetings, and I can show you also this is where all our ideas come from. This is our Xbox room. Here we have all our games. The artist discography, what others have bought that bought this album. We have his concert schedule. We have similar albums and similar artists. So it's all about taking it up to another level. Yeah, it's a very quick overview of what is happening. Mitt i den illegala nedladdningens tidevarv satsar GOGOYOKO på att bli en stor internationell plattform för legal nedladdning av musik. Just nu testkörs sajten mot det isländska musiklivet. Musikscenen här är på världsnivå, om man säger så. Varför inte här ha en musiktjänst för artister på ett världsnivå? GOGOYOKO är något av en symbol av Island före och efter finanskraschen. Lokalerna hyrdes tidigare av en mäklarbyrå, känd bland grannarna för sina vilda fester. När GOGOYOKO flyttade in i konkursboet stod bara urdruckna champagneglas kvar. Festen var över för den här gången, vilket vissa faktiskt välkomnar. Om det var någon grupp av människor som inte var en del av det hela bubblan, då är det artister och musiklivet. De kanske inte så viktig grej av samhället, för att då är det affärsmännen och alla som var framgångsrika på affärsområdet utomlands som gällde för samhället. Men nu börjar folk fundera och tänka, okej, nu det kanske är musiklivet, artister och kultur som är också viktigt för oss islänningar. So we're just gonna have every wall covered with Icelandic art. We have also a painting of Wadsted. I think he has painted himself there, lying naked.